Okej. Okay. Feuer! Feuer! Det är Lunta! Lunta här, kom med. Bitte! Kom här, kom med. Kom här! Yeah. Yeah. Ladda bombarden! Sätt lätt! Ladda bombarden! Kula! Fire bombard! Fire! Lunta! Fäng! Klar! Fire! Fire! Yes! You look great! Great boy! Kolla! Cool! It's so cool! Lea, ta ett foto på hur mycket ni har grävt ner. I got that fall on the face! Det där var helt kroppsupplevelse. Probably christened.